Tjena, välkommen till Morningstar. Här sitter jag och det är skönt i solen, ska du veta. Men det är inte riktigt så fridfullt som man skulle kunna önska. Jämte mig sitter Gerold, jag ska visa lite här, jag ska filma runt lite här. Här har vi Gerold, våra chaufför. Loa, Hanna går där borta och plockar lite nyponrosor. Och där bakom har det stigit ut på ben, men det är Mattias. Det är nämligen så att bakom de här, jag ska visa er. Alldeles bakom här. Ja, vad har vi här? En motorväg. Här står våran lastbil och våran buss. Och vi har nämligen lite rast. Det är så att när chaufförerna kör så måste man följa vissa regler. Man får inte köra hur länge som helst för att bli för trött och somnar och så. Är det 4,5 timmar man får köra, Gerald? 4,5 timmar, sen måste jag rasta. Det är rätt så skönt, kan man gå ut och gå på toa och sådär. För det är viktigt att man gör rätt. Men jag, när jag gjorde den här monitorn så tänkte jag först, vad ska jag göra en där det kan se i lite kontrast. Jag vet inte om ni såg en monitor för ganska länge sedan. Vi gjorde från ett ställe som heter Fredriks, vad heter det? Fredrikslund är det, ja. Där Anton och Tag och deras mamma och pappa bor. När vi gjorde en monitor där så var det jättefritt. För långt ute på landet och kossorna gick och betade. Här sitter vi också bland blommor och grejer, men alldeles jämte motorvägen. Väldigt stor skillnad, men det går att vila här också. För Gud är alltid så god. Här finns natur, här finns sol och värme här också. Men jag skulle nog föredra Fredrikslund om man ska slappa ha det lugnt i alla fall. Det tycker jag är skönare. Okidoki, ha en riktigt bra dag. Gud välsigne dig, så ses vi imorgon igen. Hej då!